Nu ska jag lämna ordet till Jesper. Tack. Varsågod. Där. Så, tja. Jesper heter jag. Och jag ska prata om det här ämnet. Och det är galet många som gör det just nu. Jag ska bara börja med att säga att det jag säger idag är inget facit till mitt perspektiv på den här frågan. Jesper Åström, så där hittar man mig på nätet. Jag jobbar med att hacka algoritmer och människor. Vad betyder det? Jo, jag förstår mig på hur de funkar. Och sen så använder jag mig av de här insikterna för att få folk att göra så som jag vill att de ska göra. Så det är det som hacket innebär. Det handlar inte om att jag sitter bakom en dator och skriver kod som gör att jag får ut information om människor, så som i förra pratet som var här inne. Jag har pysslat med 34 000 timmar och jag har jobbat med ett antal företag. Det som är min stora liksom take på det här och på allting jag gör, det är att jag försöker att förenkla saker så mycket som det bara går för att göra det praktiskt hanterbart. Så då lägger jag på någon slags förenklingsfilter på den här digitala transformationen. Och så som jag ser det så finns det två delar. Och de här två delarna blandas ibland ihop. De här två delarna består utav att det är dels en förflyttning och sen så är det ett skifte. Den här förflyttningen, det handlar egentligen om att optimera cash. Det handlar om att tjäna pengar. Hitta nya sätt att sälja existerande produkter på. Sparka folk. Ersätta folk med maskiner och såna här saker. Det är vad förflyttningen handlar om. Sen finns det en annan grej här borta. Och det är omställning till en värld där det inte finns några pengar alls. Den här världen den gillar vi att prata om, för den är enkel. Den påminner om vår egen värld. Och den andra världen, den vill vi inte prata om överhuvudtaget. Jag kommer inte heller prata om den så särskilt mycket idag. Därför att där börjar man prata om saker som blir lite spännande och triggar andra typer av system än de som jag vill sätta igång och se idag. Men det här skiftet i alla fall, jag tänker jag kan inte hålla mig ifrån. Det handlar alltså om så här, typ robotar och AI och att demokrati kommer försvinna och att vi kommer ha något så här stort episkt Big Bang som kommer förändra världen i grunden. Och det är helt sant. Men så fort jag börjar snacka om de sakerna som jag faktiskt verkligen tror på, så får jag någon slags skratt som svar. Det där är inte sanning. Det där kommer aldrig hända. Det där är science fiction. Eller så får jag typ så här, shit vad läskigt det där låter. Varför går jag till jobbet imorgon? Men vi skippar foliet idag. Och så fokuserar vi på det som vi faktiskt kan göra någonting åt. Och det är förflyttningen. Så vad är det för förflyttning vi pratar om? Det är en förflyttning från en industriell och institutionell värld in i en digital värld. Den här förflyttningen är nyttodriven. Och vad det betyder, det är egentligen att vi går från en värld där vi organiserar oss och värderar saker in i en värld där vi värderar mening. Och rent konkret så innebär det så här att saker som till exempel varumärken, produkter, myndigheter, regeringar, organisationer, företag, pengar, arbetsplatser och så vidare upplever att det händer någonting just nu. Och försvaret blir då så här, men det är ju vår myndighetsjobb att göra det här, eller det har varit mitt jobb i 30 år att göra det här. Och de förstår inte att folk har istället förflyttats in i en värld där man fokuserar på lösningar. De här blir irrelevanta, jätteirrelevanta, ifall det är så att jag kan hitta en lösning på mina problem någon annanstans. Ifall jag kan hitta nyttan som jag är ute efter i min vardag någon annanstans, så blir det att sättet vi organiserar oss på eller sättet som vi fattar beslut på sånt där, det blir irrelevant. För de flesta människorna är inte er organisation, så de liksom uppskattar inte kaffemaskinen eller kollegorna eller att man har gjort det länge eller någonting sånt där. De har sin grej. Så att om det blir enklare att göra den där grejen som du jobbar med idag, så kommer de välja att göra den enklare grejen. Och fattar man inte det här, att den här nyttodrivna förändringen och förflyttningen är på väg, då kommer det hända att om man inte börjar så att transformera det man håller på med, då kommer man bli disruptad. Då kommer någon komma och hitta på någonting som är enklare och nyttigare, som gör liksom samma nytta som den man gör.
The classic example of Kodak. Det var det de gjorde. De trodde att de tillverkade kameror och film. Det var produkter och att de var Kodak. Det var det vi gör. Men de visste samtidigt om att deras nytta som de, liksom, deras jobb som de gjorde, det var att de lät folk bevara the Kodak moment. Sen så kom andra saker som digitalkamera, som de i och för sig hade nere i källaren, men de valde att inte ta till sig. Och massa andra grejer, och sen så liksom kom som Instagram som sista grejen, och där alla blev proffsfotografer. Och när Instagram blev uppköpt den dagen, det var den dagen som Kodak packade ihop. De fattade inte att de var där för nytta, utan de var där och gjorde produkter och varumärken och satt på kontor med dator och sånt. Universal, de råkade också ut för det här. De trodde att deras produkt som de sålde var CD-skivor. Men de fattade inte att det var upplevelser och musik. Så när det var enklare att tillgå den här musiken, då valde folk det istället för att köpa CD-skivor. Vilket påverkade en massa andra industrier också. För de här CD-skivorna var ju tvungna att fraktas över hela världen. Och sånt där. Så det var ju shipyards och båtar och grejer så här också som blev påverkade utav att folk slutade köpa CD-skivor och började streama musiken istället eller ladda hem. Ett företag som jag ser nu råka ut för den här grejen, det är stora modehus, modevarumärken. Och skälet till att det har varit så länge, för först de här giganterna, först blev de utsatta av konkurrens. Det här är efterfrågan på Hennes & Mauritz i Tyskland. Man kan se det i Google-data, så man kan se ett tydligt trendbrott där 2011. Och så här ser det ut på i princip alla etablerade marknader för Hennes & Mauritz. Och det är oftast ett företag som börjar på Z som står för den här förändringen. I Tysklands fall så är det Zalando, i Sydostasien är det Zalora. Men som ni kan se så har Zaloras kurva också mattats av. De upplever inte den här tillväxten heller längre. Och det är för att nyttan som mode representerar, det är inte detsamma som produkten kläder. Utan mode är mode. Och när mode slutar vara kläder på en sån här stor outdoor-reklamaffisch och blir något annat, typ ett filter. Då är det där någonstans som modet flyttar. Alltså det här representerar mode för mig. Om jag är en viss liksom karaktär eller någonting i en digital värld, då är det det som gör nyttan mode för mig. Det som kläder tidigare uppfyllde nytta för. Så en av de learnings som jag gillar att plocka med mig, det är så att den man blir utkonkurrerad av, det är ju aldrig den som man konkurrerar mot idag. Utan det ofta ser ut så här att man har någon slags industriell värld borta, och sen så kommer såna här startups som hittar på massa nya idéer, som jobbar på ett helt annat sätt än som man själv gör, som man själv inte kan jobba på det sättet, för de ligger i soffor och såna här grejer. Och sen så börjar folk använda de produkterna som de hittade på. Och till slut så kommer någon slags ekonomi runt det där, och då flyttar pengarna också. Då flyttar inte bara användandet. Och så här ser det ut i de absolut flesta fallen. Att först så är det massor av startups som ger sig in i samma nisch, och så är det någon av dem som lyckas hitta användbarhet. Och när de hittar användbarhet så börjar folk att använda deras tjänst. Och sen kommer pengarna som ett resultat av det. Så det är den här transformationen då, från en institutionell och industriell tanke in i en digital tanke. Och för mig så betyder digitalt nytta, det betyder nätverk, det betyder liksom massa olika saker. Men det här är så narrow som jag har gjort det för att det ska bli enkelt och begripligt i min värld. Så det jag behöver liksom lista ut, det är vilken nytta gör jag idag. Och på vilket sätt kan jag förflytta den till en digital värld och göra den bättre och enklare att tillgå. Det är liksom den första så här grejen. För annars som man blir fast i tanken på att AI och sådana där saker kommer att ta över världen och man själv kommer att bara bli en växt, då kan man liksom inte göra någonting på måndag morgon. Så när jag funderar för mycket på att jag kommer bli en växt, då måste jag hitta drivkrafter. Och den absolut starkaste drivkraften i hela mitt liv har varit mina irritationer. När jag irriterar mig på någonting i min omvärld. Någonting jag tycker funkar dåligt. Det är en ganska negativ drivkraft, men den har hjälpt mig när jag jobbar. De kvällarna
när jag sitter där och har testat en sak 300 gånger och den funkar fortfarande inte. För jag vet att den 379 gången så kommer det att funka, för då har jag ändrat på det tillräckligt många gånger. Och då har jag 7 irritationer som jag tänkte dela här under de nästa 30 minuter. Och den första irritationen, det är en fråga som jag får, och det är så här, var ska jag börja? Den får jag väldigt ofta. Och då kan man vara lite snärtig och säga så här, googla. Eller så kan man göra att man börjar och fundera på rätt fokus. Och det finns en fråga som är associerad med den här, var ska jag börja, som jag gillar lite ännu mindre, och det är, hur växer jag på Facebook? Jag har inga problem med att man ställer frågor kring Facebook. Facebook är skitsvårt och ändrar sig hela tiden. Men däremot så tycker jag att frågan är felformulerad. För att jag tycker inte att frågan ska vara, hur växer jag på Facebook? Utan den ska snarare vara, hur växer jag som Facebook? Det är skillnaden mellan att vilja växa på någon annans kurva och att transformera sin affär till en digital affär. Det är ett ords skillnad, men det är en väldigt stor skillnad i sättet som man tänker på det. Och de företagen som har gjort det, så här, Uber och Facebook och Airbnb och Alibaba och de här, de behöver inte ens äga en egen produkt. Utan de blir bara en plattform där andra människor stoppar in sina produkter. De producerar inget själva, okej. Mark Zuckerberg producerar lite poster lite då och då. Airbnb var tvungna att ta alla bra foton i början när, för att få liksom, folk att vilja hyra deras bestånd. Men det är inte riktigt... Det de bevisar, det är det att nätverkstänket och nyttan, det är ju så enkelt att använda dem, trumfar vem som faktiskt producerar produkten, och de blir någon slags valmöjlighet. Men det är nice, för att där finns det en jätteutarbetad taktik som ser ut så här, där det finns liksom steg för allting, men jag tror att två som sitter här stor koll på den här, eller hur? Men för att förenkla det lite så handlar det om så här, att man börjar med att nätverka. Man nätverkar och sen så möter man människor och de har bra idéer och så testar man deras idéer genom att bygga prototyper. Och sen så helt plötsligt så märker man att någon av de här prototypen hittar en slags användning någonstans. Och det är där man börjar tjäna pengar på. Svaren så är det inte. Och det är det här steget, eftersom, alltså det är det här steget som politik, organisationer och roller och titlar och sånt där, det första steget här, det är det som är det mest problematiska. Därför att vi vägrar att bryta oss loss från de här strukturerna som vi sitter fast i på dagarna. Och det är därför vi aldrig vet var vi ska börja någonstans. Men hur man börjar med, det finns 3 stycken beteenden som man ska börja nätverka med. Och ett som man ska fokusera på. Det finns massor att läsa om det här på nätet. Men bara för att liksom dra ner det. Det finns några som vi kallar för ettor. De älskar er mer än vad ni älskar er själva. Eller ert företag eller varumärke eller något sånt där. För ni får betalt för att, eller tvingas vara er själva eller något sånt där. Det finns 9or. De här vill jag medskapa. De gör allt för er. Era företag, era idéer och sånt där. De hoppar på och vill ju spendera tid utan att ni betalar dem. Vi har 9, de har inte alls någon lust att hjälpa er. Utan de vill bara kommentera och poka i det ni gör. De har åsikter om det ni gör. Och sen så, de allra flesta, 90, är, de bara rycker på axlarna och så tittar de på vad ni gör med de här andra. Och så ser de så här, jaha, finns det någon användning för det där? Jaha, vad nice. Då gör jag precis som du. Jag brukar säga det att inom digital taktik så är jag en etta. Jag gillar att skriva långa artiklar som är otillgängliga. Nästan ingen läser mer än 15% av mina artiklar som jag skriver. Jag är inte särskilt kommunikativ när det kommer till digital taktik när jag sitter och skriver. Inom politiken så är jag 9. Jag har sjukt mycket åsikter, men jag har aldrig varit på ett politiskt möte. Eller i alla fall sedan typ 94 tror jag var på mitt senaste politiska möte. Ni har sjukt mycket åsikter, speciellt på Facebook. Ni ragear i kommentarerna. Det handlar alltid om mig. Det är jätteroligt. Så här. Det handlar väldigt sällan om produkter vi pratar om. Det handlar bara om mig. Så här, jag tycker och jag är lalala. Sällan faktabaserat och sådär. Sen när det kommer till mode så är jag 90. Hade funnits en låda som det stod så här, snygg och stilsäker på. Då hade jag köpt den lådan, färdigpaketerad. Jag tittar på, när jag brukar vara på Hyper Island, så tittar jag så här, jag ser de har så här rutiga kortet på sig hela bunten. Då sätter jag också på mig rutiga kortet för att passa in.
Jag tittar, jag kan inte kritisera mot det. Däremot kan jag kritisera eller kritisera jag inte. Jag säger alltid så här, men då ska man kunna göra så här. Typiskt beteende från detta. Och det är därför det är viktigt att connecta med dem. Och sen få de här niorna som gillar att vara snickelisnackiga. Och få dem att börja prata om det här. För de vet, de hittar en bra användning. Ett bra exempel där är Facebook. Så här, Facebook hade sjukt mycket funktionalitet. Massor av grejer man kunde göra. Men så märkte de att de här som hade åsikter om dem, det de pratade om, det var att man var taggad på Facebook i en bild. Så då byggde de hela sitt system runt att man var taggad på bilder på Facebook. De tittade på vad användarna sa om deras tjänst. Vilken nytta. Det var massor med coola saker som man kan göra på vår plattform. Men folk pratade om att tagga bilder. Då byggde vi hela vårt kommunikationssystem kring att tagga bilder. Och så kommer de här då som inte bryr sig om Facebook överhuvudtaget. Så kommer de och tittar och så frågar de så här. Vad gör man på Facebook? Man taggar bilder. Coolt. Är jag taggad? Ja, det är du. Och så går man med i Facebook. Som sagt, det finns massor med saker här. Men en sak som det här förutsätter, för att etta står inte för att man är någon slags neo-variant, utan det står för att man är 1% utav de man möter. Så det är väldigt få. 9% står 9 för och 90% står 90 för. Och när vi hittar de här beteendena så sitter vi inte bara och tittar på så här inlägg och sånt där, utan vi tittar i datan. Och data brukar vara liksom en så här Excel-rapport eller någon typ av dashboard eller någonting som man tittar på för att se om man har nått sina mål. Men data är sjukt fantastiskt, för det kan hjälpa en att göra massa roliga och spännande grejer. Som att hitta de där ettorna, niorna och nittiorna, någon typ av beteende, eller hitta två andra beteenden. Så när jag jobbade med läkare eller jag jobbade för ett sånt här medicinbolag i Japan. Och där fanns det två tydliga beteenden hos läkare. En var konservativ och en var opportunistisk. Den konservativa tyckte att den skulle vårda patienten länge och hålla den fri från biverkningar. Den opportunistiska, den ville bara sappa med läkemedel så att patienten blev frisk så snart som möjligt. Och biverkningar, men den var ju frisk från det den sökte vård för. Så märkte vi att vi med hjälp av bara att titta på mobilskärmens upplösning kunde definiera huruvida det här var en opportunistisk eller om det var en konservativ person. Visst, vi kunde se vilka artiklar de hade varit inne på också och sånt där och få lite större hum. Men den minsta gemensamma nämnaren var att alla som hade den senaste iPhone whatever-modellen eller Galaxy-modellen, de var generellt sett opportunister. Och de som var konservativa, de hade typ Motorola-telefoner. Så vad det hjälpte oss att göra då, det hjälpte oss att utforma copy, för att en konservativ människa, den gick ju igång på såna här saker som så här, säkert, smärtfritt, lugnt. Medan opportunistisk var så här, papau, det mest fantastiska nya läkemedlet i världen. Så där. Och då så kunde vi omfördela så att när vi såg att någon kom in från en telefon så kunde vi ha en copy på sajten. När de kom in från en annan telefon kunde vi ha en annan copy på sajten. Och våra mötesbokningar, för man sålde fortfarande, eller man säljer fortfarande läkemedlet med väska med möte på kontoret och box på bordet. Men vi kunde få avslut på säljsamtalen mycket, mycket lättare. Så det var nice. Data är jätteroligt också när man tittar på så här korrelationer man kan hitta. Det här är ett klassiskt exempel. Det heter The Spaghetti Monster. Det finns en negativ korrelation mellan den globala temperaturen i världen och antalet pirater. Och den här grafen säger då är att om vi minskar eller om vi ökar antalet pirater så kommer temperaturen på världen att gå ner. Här har vi ett annat sånt samband. Det är mellan glassar, köpet av glassar och drunkningar. Den är också väldigt fint korrelerad. Och vad den här säger det är i princip att om vi stoppar glassförsäljningen så kommer drunkningsolyckorna att tas bort. Men vi vet ju att båda de här graferna de är beroende av en tredje exogen parameter eller en sak som ligger utanför. I det här fallet så är det att det är sommar. I det andra fallet så är det troligtvis att det är lite för varmt för att vara pirat. Jag vet inte. Men det beror, de är inte beroende av varandra. Men man kan ljuga med data hur mycket som helst och därför är grundregeln när man jobbar med data det att testa sin egen lögn. Att försöka bevisa att man själv har fel. Och hittar man att man har fel tillräckligt många gånger i datan då blir man jättelycklig. För då kan man ta den grejen och slänga den från bordet för det finns en massa andra saker att göra. Så det är bra att ha fel. Därför att man kan prioritera och få mer tid. Det är det som vi alltid klagar på att vi har. Och sen kommer väl den enda kontroversiella punkten är att vi måste börja våga sparka.
Och inte sparka så här våldsamt. Vi måste börja våga ge folk sparken. Därför att det finns en massa försvarsmekanismer som slår på när man pratar om förändring och såna här saker. Och har man bromsklossarna som sitter som sin närmaste chef, då måste den chefen bort om inte den vill förändra sig. Om dens chef eller om dens vd, om dens chef i sin tur är den som stoppar, då måste den personen bort. Eller om det är styrelsen eller vdn, då är det vdn. Om det är styrelsen, då är det aktieägarna som ska besluta om att den personen ska bort. Eller, om man är lite mer vänligt sinnad, så kan man börja utbilda sig. Och göra det på riktigt. Alltså hela, allihopa. Inte att man skickar iväg två pers på kurs och ska de komma tillbaka och berätta om det här. Därför att det funkar aldrig. Hela organisationen måste bli lärande. Måste tillåta folk att ha fel. Måste tillåta människor att tänka. Men det går så fort så att, ja, det kanske inte går. Men man måste belöna de som vågar. Oftast får de sparken. De får sparken, de som vågar. De som har fel och ändå testar det. Men jag brukar säga det som grundregel. Att det är aldrig någon som är villig att ge mig ett jobb för att jag inte gjorde någonting. Men det har alltid varit så, för jag har blivit sparkad ett par gånger, att någon har varit villig att ge mig ett jobb just för det jag gjorde, som har skälet till det jag blev sparkad för. Så det är bättre att göra någonting och få sparken, för det finns alltid någon som är villig att då anställa en, än att inte göra någonting. För det är ingen som är villig att anställa någon som inte gör någonting. För det finns inte, alltså den här meningen existerar inte längre. Det är bara att köpa. Köpa media. Och det är utav ett väldigt specifikt skäl som har kommit upp i media ganska mycket. Den senaste tiden i form av, kallas för filterbubblor. Och filterbubblor går till så här att vi är alla ute efter räckvidd. Det finns två saker, det är inte bara människor som kontrollerar räckvidd längre, utan det är algoritmer också. Det är därför jag gillar att hacka både människor och algoritmer. Och det här beror på att de största plattformarna som Facebook och Google och Twitter och nu senaste veckan Instagram, de har för mycket innehåll på sig. Om de platserna ska vara relevanta, alltså den här nyttan igen, om de ska vara relevanta för mig som besökare, så kräver det att jag får saker som jag vill se där. Så deras algoritmer är liksom fine-tunade till att visa mig grejer som jag gillar. Och när jag ser grejer som jag gillar, då säger jag score och så kommer jag tillbaka. För de gav mig det jag gillade. De har ett incitament att ge mig saker jag gillar. Jag har ett incitament att komma tillbaka för att jag gillar plattformen. Och annonsörerna, de blir också glada för att de får många klick på sina annonser. För att folk som ser deras annonser gillar att se deras annonser. Så click-through-rate går upp. Det här funkar lite mer specifikt. Vi har två personer, person A och person B. Båda går till Google och så söker de för happiness. Google har en relation, speciellt sen Google implementerade algoritmen Hummingbird, så har de en god relation och koll på vem jag är som person, hur jag mår, vad jag tänker, vad jag tänker söka på nästa gång. Och sådär, så att de vet om jag är person A och söker för happiness fredag klockan 15.30, då vet de att jag är ute efter, du vet, den här A-filmen som skjuter Kalashnikov. Det är det jag letar efter, jag är ute efter underhållning och det definierar jag som happiness. Så därför lirar de tillbaks en sån här rad guy. Som har liksom massa häftiga blink och roliga filmer och klipp och sånt där. Det är det de visar med sitt sök. Den andra personen här, person B, den har Google också en relation med. Men när den söker, alltså den är inte alls 15.30 på fredag eftermiddag, så tänker den inte att den ska vara pepp för att gå ut och dricka bärs på kvällen. Utan den kommer gå hem och göra sina så här självmordscocktailsökningar och så kommer den göra, besöka de här forumtrådarna och så tar jag livet av mig och sånt där. Så när den söker på happiness så är det en ambition att någon gång bli lycklig. Och vad Google gör då? Då lirar de tillbaka en Zoloft-annons och det är antidepressiv istället. Och det låter liksom, ja, schysst, eller hur? För vi får det vi är ute efter. Och det är det. Jag trodde inte på det här när jag hörde det första gången, så jag var tvungen att testa det. Och det sättet som jag testade det på, det var att jag har en massa kompisar i Tea Party-rörelsen i USA. För jag känner folk i Ohio. Och så såg jag ett TED-talk med en kille från 2011 som var jättehärlig och sådär. Så att jag bad de här människorna, jag visste att det var en sak som vi inte höll med varandra om, det var global warming. Så jag bad dem, 100 pers där, sök på global warming. Och så bad jag 100 av mina europeiska kompisar att söka på global warming. Så ska vi se ifall det är någon skillnad. Ja,
Ja, det var det. Det här var våra sökningar, vi här i Europa, vi som håller med 99% av forskarna. Vi fick upp det här, det var wikipedia.org, där var all forskning samlad. Och sen så hade vi nrdc.org och där var all forskning samlad. Och den höll med oss, vi bara, yes, vi har rätt. Sen var det så här burning earth, så här, för att liksom, någonstans under, liksom, det är farligt, det är akut, det är något som man måste göra någonting åt. Sen har vi lite så här public affairs society här uppe som försöker säga en annan sak. Och det var min inställning när jag såg det här. Ha! Jag har rätt. Och sen så skickade de sin screen dump till mig. Och så läser vi här. Vi tittar, där är det sponsrat så här. Och sen så tittar vi på den första, den andra här. Deep Argo probes in ocean abyss explore mysteries of global warming. Nästa, analysis. Global warming hysteria is tearing the world apart. Och nästa då. New government report shines light on the global warming scam and the green mafia running it. Det var en lite annan bild som kom upp. Och det här var det vanligaste att de fick upp det i sitt sökresultat. Och det hade ju inte varit något problem ifall folk, du vet, och klickade på alla länkarna som var på första sidan i Google. Men nej, det gör inte folk. De allra flesta klickar inom en sån här gyllene F-ram där. Det ser ut som ett F ungefär i början. Och än mer så klickar de när det ligger en liten bild och dras ögonen dit, så klickar de där istället. Så. Så att de flesta människor ser inte det som ligger väldigt mycket längre ner här. Utan de ser det här, det bekräftar deras världsbild. Yes, Google känner mig, ge mig information som jag vill ha. Let's fight it out on a forum that is not indexed. Så skapas filterbubblor. De här algoritmerna försöker klura ut hur, alltså vad vi gillar. Och sen så ger de oss saker som vi gillar. Och då gillar vi dem mer. Och det är ju inte så konstigt. Problemet är när vi är medieköpare till exempel. Det är att vi inte tänker att det här gäller våra annonser också. I princip alla annonssystem där ute optimerar för klick. Eller retargeting. Vi ska möta folk som redan har varit inne på din sajt. Och sådana här saker. Som nästan har köpt någonting. Och det leder till väldigt många avslut. Så det är bra. Ofta får man väldigt mycket bättre ROI. Alltså return on investment på de sakerna. Puttar in samma pengar, får ut mer. Great. Problemet är att man inte når nya kunder. Och så i den här så är det ett jävla segertåg. För man tjänar bara mer och mer pengar. I och med att liksom, marginalen blir bättre och bättre. Så ingen tänker på att någonstans så har man liksom nått sin mättnad. Och då struntar man i att optimera sitt eller förändra sitt innehåll. Och så når man inte andra människor. Typ, det här är sant också för så här clickbaiting, svensk journalistik och såna här sköna rubriker. Och så har man bara, shit vad trafik vi får. Ja, vänta några år, säger jag. Eller något år. Ska vi se vad som händer när Facebook och de där bestämmer sig för att ändra i parametrarna i sina algoritmer. Om ni har förlorat allt ert förtroende. Men då kan man koppla ihop det här tanken om index med den här 1990-grejen. Och så kan man jobba med sina ettor i oindexerade plattformar, alltså typ bloggar. Där är det så här, det senaste är överst. Det är inte det, you know, det är mest populära som är överst. Eller i våran mobila chatt-app. Där är det inte den bästa konversationen som är överst, utan där är det liksom den senaste konversationen som är överst. Där ska man jobba med sina ettor, de här som bryr sig om en. Och sen ska man trigga de här niorna då, de som har massa åsikter och uttrycker sig karismatiskt, som har stora följarskaror. Så triggar man dem att reagera på det här. Och när de reagerar, då lyfter de in det i sina filterbubblor. Så istället för att kommunicera bara genom sin egen filterbubblor, på Facebook till exempel. Så bara whoop, åker man in i massa sådana här filterbubblor istället. Det betyder att man måste säga samma sak på flera olika sätt. För att få fler människor att dela in det här i sin filterbubbla. Så jag brukar säga att den bästa strategin för Facebook är att inte vara på Facebook. Därför för mycket spridning ifall du har en asset då som ligger utanför Facebook. Som tjongas in på Facebook. Då sprids man genom nätverken. Så här, ettorna som är i mitten, nördiga för tråkiga att lyssna på. Niorna snor lite information, gör det till popmusik. Resten av mätarna vill lyssna och använda. Så det är filterbubblor. Och här kan man jobba med annonsering och organiskt material. Liksom, slå av och slå på. Förändra och jobba kontinuerligt med och förbättra. Då får man absolut bäst resultat. För vi ska inte tro att vi vet så jävla mycket.
Alltså det jag står och säger här till er, jag har testat det, det kanske funkar något halvår till. Men sen kommer jag ha fel, allt jag säger det här kommer inte stämma. För då har allting ändrat sig en gång till. Men vi tror så att vi vet så mycket, så vi gör planer och strategier. Och det finns två planer som jag är absolut mest irriterad. Det ena är medieplanen, där man låser fast vad man ska använda sina pengar till. De har ingen möjlighet. Alltså om någon nya sedan, du har så här, satt en rubrik så här, och så bestämmer du, så låser du in den i din banner, så köper ni massa media på den. Och så gör någon nya här borta, eller någon så här karismatisk kulfilur, så gör den någonting som börjar få massa organisk spridning. Alltså att användarna tycker mer om den än om ditt bannerbudskap, vilket händer ganska ofta. Då har du inte en chans, för alla dina pengar är inlåsta i den jävla planen. Så du har ingen möjlighet att backa den här nya som har börjat prata väl om dig. Och då kommer den att bara brusa ut. Då kommer den att vara negativ nya och positiv nya här, och de kommer brusa ut varandra. Om du istället med dina mediemuskler går in och bara backar den här nya, så kommer folk säga, shit, om jag pratar bra om det där företaget, då kommer jag få massor av likes och trafik och sånt där som belönar mig i den digitala ekonomin. Så då börjar en massa andra att skriva positivt om dig också. Beteendemässigt. För det andra konceptet som jag inte tycker om, det är 360-idéer. Eller den stora idén. Så här. Det finns inte längre. Jag slår mig trött när jag är på mig själv då, för att liksom överleva dagen. När jag inser att vi fortfarande lever i en värld där man tror att man har ett sätt att säga någonting på. Då tänker man inte i de här nätverken. Tänker man inte att man ska få sitt innehåll att leva genom människor. För då säger man nej, förbjudet, när någon säger någonting annat än det man planerade från början. Och det är dåligt. Så de två sakerna, det ska man bara sluta med. Det är liksom det bästa taktiska rådet. För många planer och 360 tankar, så allsmäktiga idéer, bara lägg av. Bästa rådet. För om man lägger av med det, så finns det egentligen bara, det finns två saker kvar som jag irriterar mig på. Och det är det här uttrycket att det går så fort. Det gör det inte. Eller jo, det gör det. När någon har hittat användningen, så om vi tittar på det här är alla de här telefonen och refrigerator och stov och sånt där. Alla de här grejerna, när de börjar sprida sig, så sprider de sig enligt samma mönster ungefär. Och om man tittar på den här grafen, så kan man se att det finns en sak som är skillnaden med de här internetgrejerna. Och det är det att den här grafen är mycket brantare. Och det får en ju att anta att det är så att det går mycket fortare. Men grejen man inte tänker på då, det är att den här punkten för alla de här, det är när den här grejen blev användbar. Grejen, alltså att hitta på den här grejen, det hände här. Och hitta på den här grejen, det hände säkert här någonstans, eller där. Och den där vet jag inte när den hittades på, men det var säkert utanför kurvan. Den tiden ungefär, alltså från första idén när den har publicerats, typ i något forskningspapper eller något patent eller något sådär, så är det fortfarande skitlång tid, flera liksom 10 år, innan man kommer på hur fan man ska använda det. Men när man väl har kommit på hur man ska använda det, då går det dunderfort. När vi alla är sammankopplade genom ett internet. Och det här måste man, det enda taktiska rådet jag kan ge här, det är att kunskapsdela på riktigt och våga ta tid till det. Vi gör det tillsammans med bärs på fredagar på mitt företag. Så vi dricker öl och så pratar vi om saker som är lite tokiga och läskiga med varandra. Jag har läst en artikel som för då förbereder man i alla fall kroppen på vad som kommer skall. Det behöver inte vara så jäkla tråkigt eller institutionellt att man åker iväg någonstans och prata en gång om året, utan man kan faktiskt göra det på eftermiddagen. Ja, det finns lösningar att man börjar lite tidigare för att det är en viktig process, och så kanske man har det en gång i månaden ifall det är så att folk behöver gå 3 för att hämta upp folk och sånt där. Så, den sista lilla punkten här, det är egentligen ta bäring på hur vi organiserar oss. Det finns en så här tanke om att jobba agilt och jobba lean som alla pratar om. Och så tänker man sig att man ska implementera lean och agilt tänk i en sån här organisation. Vi ska jobba agilt. Vi ska jobba snabbt. Vi vet inte vem som tar beslut. Det är otydliga roller, trots att det finns ett organisationsschema. Och det här är ett jätteproblem.
Därför att här sker alla de här andra punkterna, så de brukar låsas fast, de brukar fastna någonstans där i någonstans, och det är de man behöver sparka. Men när jag sett att det här har fungerat, alltså när jag sett att man verkligen kan jobba agilt och sånt där, då finns det tre typer av människor i väldigt små team som ofta består av bara tre människor. Och det finns någon som är en riktig snickelig snackare. Någon som är så här bra på att charma människor och så här, så. Den är skitviktig att ha i det här teamet. Den kommer inte göra så mycket på dagen. Alltså den kommer sitta, och de andra två här kommer troligtvis vara irriterade på den här. Därför att den inte kommer att liksom fylla någon, den gör ju ingenting. Jo, den gör något skitviktigt. Den förklarar det du gör på ett sexigt sätt så att andra vill vara med. Sen som helst en doer. Och doen, det är en sån här människa som vill komma klockan 8 och gå klockan 5. Och det ska den få göra. Den ska ha en lista när den kommer till jobbet. Och så ska den veta från... När vi jobbade med SEO inom gamblingbranschen, då fanns det en roll på våra företag som vi kallade för Link Monkeys. Och de gjorde, de kom in till jobbet och så satt de och så hade de en process. Och så satte de bara igång och försökte lägga länkar till de här sidorna. De älskade det jobbet. Så det är bara det, det är inget fel på det, men på något sätt så har vi så här, den har ingen ambition, den ska ut. Nej, den ska få vara det den är, den gör andra saker någon annanstans. Den är 90 på jobbet, men den 9 någon annanstans och en 1 på något tredje ställe. Och sen så har vi thinker. Och det är den som konstant går omkring och är frustrerad över att ingen förstår sig på den. Men ibland så kommer det ut lite briljanta processer och modeller och sånt där som de här doersna kan använda av. Och som den här hustlen kan springa runt i organisationen och få liksom sälja in, för att det är det coolaste, det senaste uttrycket som finns. Typ growth hacking eller liksom periscope eller vad man nu kan säga, programmatic och RTB och alla de där sakerna. Så. Det är bra grejer att göra. Men vi behöver hasslen för att döpa dem så att folk vill göra dem. Och det här frustrerar jag tänker, för att det bara, men det är inte så enkelt. Jo, det är precis så enkelt. För att folk ska vilja vara med. Och det här måste ske fritt. Det kan inte ske på möten. Och det kan jag, så det här pratar jag, nu är jag ute och cyklar, för jag vet att det finns folk som faktiskt verkligen behöver möten där man sitter ner och pratar med varandra. Jag behöver inte det, så nu är jag ute och cyklar troligtvis. Men, för att det ska gå att hantera både sådana som mig och sådana som inte är som jag i en organisation, så behöver man upprätta någonting som heter en personlig mötesbudget. Det är den enda budgeten jag tycker att man borde ha, eller en tidsbudget för sig själv. Sådär. Där man säger att så här, jag har fyra timmar till möten den här veckan. Och det här ska bestämmas liksom. Varje anställd har 4 timmar till möten. För då får man resten av tiden över till att jobba. Och det är en bra grej. Därför att så som det ser ut idag så är det typ mest möten där man inte jobbar. Och så är det väldigt liten tid. Igår satt jag och skrev copy för första gången på väldigt, väldigt länge. Säkert över en månad. Och jag började krulla på armarna så här. För att jag kände, fan, nu fattar jag varför jag älskar det jag gör. Liksom. Därför att det var liksom ett hantverk. Ja. Annars sitter man i möten och nästan bestämmer saker. Det är protokollet som bestämmer saker. Så det är de 7 sakerna jag irriterar mig på. De brukar landa i en och samma liksom, så här, grej som en sån slags grundproblem. Och det är det här liksom, sci-fi-tänket. Och där är egentligen en formulering som jag är ute efter som är irriterande och fruktansvärt på. Och det är sådär, det där är inte möjligt, vi gör inte så. Och det här är produkttänk, varumärkestänk. Vi kan inte ta den risken. Den typen av tänk som ligger bakom det här. Det jag vill, det är att någon liksom ställer här, är det där möjligt? Bevis, alltså såhär, nu kör vi. Om det är möjligt att göra det där för oss, då gör vi det. Den lilla skiftningen liksom. Men det är så lätt att landa i det här. Och det irriterar mig på något fruktansvärt. Och jag tror att det är för man inte tillåter tid för nyfikenhet. Och den är avgörande ifall man ska lyckas med att förflytta sig överhuvudtaget. Att man vågar vara, eller låter sig själv vara nyfiken. Och är glad på jobbet. Och det är därför som jag tror att företag som fokuserar på att ha nöjda och glada anställda också går bättre. Därför att de är mer nyfikna. Så.
Det var det jag tänkte prata om idag. Frågor på det? Kom igen, någon fråga. Har jag irriterat någon? Har jag gjort någon glad? Ledsen? Ingen som har någon fråga. Det tror jag. Jag kan ställa en så länge då. Mm. Medans jag tror att det är flera här som antagligen jobbar på en kommunikationsavdelning kanske. Är det så? Marknadsavdelning, kanske redaktion eller något sånt liknande. Då tänker jag så här, du har ju pratat mycket om saker, men om du skulle få välja, Jesper, vad är det absolut viktigaste rådet du skulle ge den avdelningen om man känner så här, men vi vill tänka mer digitalt? Alltså om man tänker att man ska liksom nå ut med sin kommunikation, då ska man studera det som Sverigedemokraterna har hållit på med de senaste par år. Och det säger jag för att jag ser hur vi har ett gäng partier som är här borta som gör på ett sätt. Så har vi ett parti som gör på ett helt annat sätt här. De har fattat hur man får ut saker i digitala kanaler. Om man bara tittar på en liten detalj som de gör, som väldigt många företag, stora företag också gör. Det är att de tar, alltså alla de andra företagen, de tar alla artiklar, allting som det står om dem, som är positiva om dem själva. Och så delar de in det i sina egna kanaler, de skriver om det på sina egna webbplatser, de skriver debattartiklar som, där de tycker att deras egen politik är en bra grej. Så här. Och då landar de in i sin egen filterbubbla. Och då pratar de bara med sina egna som redan tror på samma sak. Om man tittar på det andra partiet, Sverigedemokraterna, då gör de precis tvärtom. De säger, de går ut och säger så här, liksom att vi är någonting annat än alla andra. Och sen så delar de in det här som alla andra säger till dem i deras egna kanaler. Så att de delar in såna här länkar, typ hata liksom SD-länkar i sin egen kanal. Och då istället för att hålla varandra om ryggen inom sin egen bubbla, så skickar de ut sina liksom troll och sånt där ut i andra kanaler. Så de drar in på DN och de drar in på Aftonbladet och så här. De drar ut på forumen och det är därför liksom Sweddit har blivit helt förstörd. Det är den lilla Sverigetråden på Reddit och Flashback ser ut som det gör. Och liksom, därför man upplever den här stormen av troll från SD är så jäkla stor. Därför att de kanaliserar ut de här. Och då för 90 som kommer in och läser i det här flödet, så läser den här artikeln. Sen så kommer kommentarerna och då är de första 40 så här, det här är inte sant! Och så går deras partiledare ut och säger så här, vi är något annat än de andra. Så. Och får rätt för den som uppfattar det här. Om man tar över det här till att prata läsk till exempel, så är det precis samma sak där. Att om man bara bombar inom sin filterbubbla, då når man inte utanför. Men hittar man trick att ställa, om man jobbar med Pepsi eller Coca-Cola, så här, hittar man trick som får den här versus grejen att hända, då kan man skicka ut sina fans på alla Coca-Cola positiva artiklar i hela världen och säga Pepsi är bättre. Och det får en jävla effekt i med. Så det är det man ska lära sig. Att man måste verkligen lära sig att jobba inom och utom filterbubblan när man är en kommunikatör. Därför att det är inte bara människor längre, utan det är algoritmer också som bestämmer. Härlig utmaning. Där var en. I de allra flesta fall, så här, det innebär ofta att man har en stor maskin eller något sånt där som är svindyr. Det enda jag har kommit på, alltså om man ska se det från positivt, alltså det är en massa problem så här, som uppenbarar sig. Men det enda jag har kommit på som jag säger direkt man kan göra någonting av, det är att den här stora maskinen, den har samlat in en massa jäkla data och har massa andra saker som händer med maskinen. Det ger en kunskapsövertag för folk som inte har den här maskinen. Där ska man ta in folk som är jäkligt intresserade av den här datan eller den här informationen. Och så, här. Och så börjar man prototypa tillsammans med dem för att komma på vad man ska göra med den datan. Snacka med en som grävde ner någon så här sensor i marken här veckan. Liksom. Jag bara, sensor i marken, vad känner den? Så här. Det var helt fantastiskt. Den kände hur mycket som helst som man kan produktutveckla på. Och helt plötsligt, då kan man inte vara kvar i det här. Sånt gör inte vi. Jo, för nu gör man sånt. Därför att det är det som vi kan tjäna pengar på i den digitala ekonomin. Så då blir man helt plötsligt ett B2C-företag kanske. Shit. Okej. Inga mer frågor? Ska
ska vi sluta där. Vi måste sluta upp dessutom. Vi har gått lite över tiden. Stort tack till Jesper och stort tack till er.